Marcus, som bor på en av Vallas äldsta gator, har upplevt oförklarliga saker i sitt hus som han köpte år 2022. Huset byggdes år 1924 som en kontorsbyggnad till ett cementgjuteriföretag som grundades år 1920. Huset blev inte bara kontor utan man använde det även som bostadshus. Marcus berättar att det är mest aktivt på övervåningen i huset. Och första natten han sov själv i huset så hörde han hur någon gick på övervåningen med tunga steg. Marcus har känt av en statisk energi på kattvinden och en lampa uppe på vinden kan tändas när ingen är hemma. Känslan uppe på vinden är väldigt obehaglig. Saker kan flytta på sig själv som man vet att man har lagt på vissa ställen. Och sitter man i soffan i vardagsrummet kan man se saker i ögonvrån ute i hallen eller i köket. Ja, du har tagit mig till Valla återigen. Dags för en spökjakt igen. Men den här gången är jag hemma hos... Marcus. Marcus. Och så har jag med mig Henke här. Yes. Ja. Så, kul att vara här. Ja, välkomna. Ja, tack, tack. Tack så mycket. Kul att ni vill komma hit. Jag är lite nyfiken på, jag har ju haft en hel del upplevelser här. Bara av tre gånger jag faller upp efter att det är någon som går på övervåningar uppe då. Det är väl det stora hela och att man ser mycket i periferin. Liksom. Att det rör sig. Jaha, vem är här nu då? Startar om den då. Okej. Det var lite märkligt. Uh-huh. Att den inte slutar. Mm. Som sagt, vi vill inte störa dig, vi vill inget ont här. Vad konstigt. Ja, den här REM-podden har ju fnatt här uppe. Jaså? Jag vet inte, det kan ju vara batteriet, men jag tror ändå inte det. Okej. Okay. Den går hela tiden och nu har jag startat om den flera gånger. Ja, den var ju tyst bra. Ja, det var ju det. Ja, sen när vi var här inne då den började. Mm. Det är lite märkligt, det hjälper inte att starta om den. Nej. Okej. Okay. Första, ja, hallen, bibliotek eller vad det kallas för. Ja. Här nere har det inte hänt så mycket. Som sagt, det mesta är i köket. Det har känts. Jag har sett när jag sitter i soffan att det har rört sig saker liksom i ögonvrån här och köket då. Men det stora hela är ju övervåningen som är mest aktivt som jag kan tänka mig. Ja. Mm. Ja. Men vad är det för hus? Det är ett av de äldsta husen här. Ja, det är byggt 1924, så det är 100-årsjubileum i år. Ja. Så att det är en gammal, från början kontor till tegelbruket som var här i byn. Och de historien jag har hört, jag har inte så mycket information, men det lilla jag har hört är att det var här nere på kontor och där uppe var det då tjänstefolk som hade sitt, som sen övergick till sommarstuga slash lägenhet. Det var den informationen jag har om huset i sig. Liksom. Men det finns mycket gamla detaljer. Ja. En gammal tvättstuga i källaren som är vedeldad till exempel. Men det stora hela är där uppe som är den aktiviteten som jag har märkt. Ja. Ja, det är stort. Hur många kvadrat? Jag tror det är på 250-300 kvadrat totalt. Ja. Med alla våningar. Så det är fyra våningar med vinden då.
Och där har vi också en aktivitet som har hänt, som händer och har hänt tidigare, som jag har hört det, att lampan tänds där uppe titt som tätt. Så jag har sagt till min goda vän att sätt till mig när den lyser så jag slipper betala ström. Ja, men det funkar mycket här. Ja, det är mycket. Jag har en hel del faktiskt. Och nu har jag liksom varit sugen på att veta vad det kan vara för någonting. Ja. Faktiskt. Ja, ja, hoppas vi får något svar här ikväll. Ja. Vi ser runt lite då. Runt lite då. Nej, men vi tar väl en liten promenad. Berätta vad du har upplevt. Ja. Här har vi då, jag brukar ju hänga här i soffan, kolla på serier. Och det man kan se då är ju att jag brukar ligga den delen här. Vi har ju fri sikt till köket och hallen där. Och det är där jag kan se någon slags rörelse. Vad det nu är för någonting, det vet jag inte. Katten, jag har en katt, men de brukar ligga oftast hos mig. På kuddarna här på soffan. Men oftast är det ju här som man ser någonting i. Det rör sig, man vet inte, kan inte förklara vad det är för någonting. Det är det som händer här. Som jag har upplevt. Yes. Hur ofta är det där? Det är nästan varje kväll. Man upplever någonting. Antingen därifrån eller därifrån. Man ser i periferin. Skugga. Ja, skugga eller vad som jag nämnde för er förut. Då är det den där gamla dockvagnen som rullade ut på golvet. Så stod mitt på golvet i hallen. Och ingen har varit hemma. Ja. En gammal docka från... Just det, en gammal barnvagn stod här. Ja, just det. Ja, som stod på en gammal fårfäll då. Och den stod mitt på golvet när vi kom ut ändå. Vi kom hem från jobbet. Oförklarligt. Ja. Så. Så. Ja, och här har du hört steg. Det är oftast när jag ligger i sovrummet som jag hör steg då från min äldsta dotters rum, som var min yngsta dotters. Därifrån, det går som en korridor över till trappen. Där hör jag stegen. De går från dörren till trappen, sen slutar de. Det är tre gånger jag var med om det. Och det är ju kraftiga steg. Det är inte som det är någon lätt kvinna, utan det kanske är en man. Jag vet inte. Men någonting är det ju som gör att någonting. Första dagen jag sov här, eller andra natten jag sov i huset helt själv. Det var ingen annan här, bara jag. Då hör jag någon sån. Do, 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 do. Och då tänkte jag, jaha. God dag då. Nu börjar jag. Ja. Men jag har inte nämnt det för någon. Så, sen, ja. Jag vill ju inte skrämma barnen. Han blir gammal inredning. Här är tidningspapper kvar också. Ser man här. Det är alla väggar. Mm. Ja, ja. Ska vi gå vidare? Yes. Till köket. Till köket. Ja, här då. Det här är väl inte, man känner bara ibland att man får rysningar. Reella rysningar. Senast idag fick jag ett här. Mm. Jag har ju försökt göra lite egna utredningar eller få kontakt med det som är här. Och jag hade det igång idag och jag fick ett, det fick igenom ett ord. Och jag fick en, precis när ordet gick igenom så fick jag rysningar i hela kroppen. Och det sammanfattar jag lite med att man ser saker... Här rör sig. Någonting är det som rör sig här inne. Vad det är som, det vet man inte. Om det är en gammal piga eller tjänstefolk. Eller vad det är för någonting. Så det är väl det som har hänt här. Egentligen. Rysningen. Mm. Och det var kända när jag kom in i förut. Att liksom, ja. Som drag. Mm. Fast det inte finns något drag. Alltså, mm. Något stråk eller någonting här. Mm. Just. Mm. Men... Inte lika mycket nu faktiskt. Nej. Kanske kommer och går. Det får vi se. Annars är det köket och inget annat. Nej, inget, alltså det är så. Mycket ljud och så här inne. Jag kan ju höra saker kanske att det händer någonting. Men jag tänker, jag vet ju inte på kvällen om det är katten eller om det är... Nej,
Men jag har ju hört saker hända här inne. Men det är ju saker att saker och ting, när man lägger saker just här inne. Man har lagt saker och ting. Oftast här brukar jag lägga saker, nycklar och sådant. Då kan det visa sig att det ligger inte kvar där. Man är 100 på att man har lagt grejerna. Om man går och letar och ser på så bara så. Ja, då ligger det på en, ligger på en annan ställe. Det är ganska vanligt. Ja. Det försvinner. Och dessa små saker som inte är viktiga egentligen. Man vet att man har lagt det där. Sen bara, nej, nej, vad fan gjorde jag av den? Stundens hett alltså. Men just där man lägger saker. Det är samma på den där bänken där ute också. Där man har liksom lagt, nej, där brukar jag lägga nycklarna när jag kommer från jobbet. Och andra saker. Och då är det ibland så här, det försvinner. Och sen dyker det upp och bara känner, ja men här, ligger, här är den ju. Jaha, ja, jag lade den där. Sådär. Ja, annars är det inte så mycket mer här. Ja, det mesta, alltså, som sagt, det är ju största är ju där uppe. Som är stora boven. Och där har jag gjort mer och mest. Ja. Vi har börjat rigga lite där uppe. Ja. Vi har kameror, rempod och kattbollar. Och sånt. Även högst upp på vinden. Mm. Det har hänt lite redan. Ja. Oförklarligt. Ja. Mm. Så ska vi traska upp eller ska vi traska ner? Ja, det finns en källare också. Ja, jag vet inte om det är så. Det är inte så mycket där, nej. Det är bara barnen som obehag. Ja. Jag har inte varit med om det personligt. Nej. Det är så att jag tror att det hänger på köket och där uppe. Som är den stora. Ja. Ja. Men vi skippar källan och går upp då. Yes. Här är ju den här korridoren där du har hört steg då. Yes. Det som är idag, jag hör ju steg. just det. Ja. Så jag hör ju steg då, det är ju från äldsta dotterns rum därifrån. Och sen går det hela vägen hit bort till trappen. Och den äldsta, min yngsta dotter bodde där först, men hon sov aldrig där. Så då fick hon ett annat rum. Men hon sov inte där heller. Så hon bäddar ner sig i soffan eller hos mig på nätterna. Hon tycker inte om att vara här uppe alls. Medan de stora barnen har väl inte sagt så mycket om någonting egentligen. Men hon vill inte vara här uppe och helst inte själv. Hon tar med sig kompisar upp hit men ingen mer. Så hon bor där nere med mig. Så jag funderar på att göra en lösning med att hon ska kanske få ett rum där nere på något vis istället. Och det är ju här jag har fått, det gick in, det var ju för några veckor sedan, några månader i somras, eller jag vet inte när det var. Men då var ju då jag såg en skuggfigur, försvann in i rummet, när jag kliver in i rummet så får jag såna här rysningar över hela kroppen. Det är ändå hår på kroppen stod, precis som man gick in i någonting som stod precis där. Det var ju precis som man kom in i dörren. Så jag tror det hänger, hela alltihopa, det är liksom grundat därifrån, på något vis. Det är alltså liksom en stråk ut mot trappan, ja, kan man säga. Just. Och jag kan tänka mig med, för att de har ju ett gammalt kök där. Om de nu liksom levde och bodde där uppe så var det liksom där de var, när de inte jobbade. Liksom. Precis, ja. Och så är det ju kattvinden där som min dotter, då minsta dotter, säger att hon den var ju tvungen att vara stängd om hon skulle sova där uppe. Mm. Den fick inte vara öppen. Och hon vill inte titta där överhuvudtaget. Okej. Okay. Sådär. Jag vet inte vad det var, men någonting är det ju. Ja, vi har bara provat och rätt ut Rembold här på golvet. Och den hade vi stod här, eller hade du stod här med tältet. Och då pep den hela tiden, även för att vi startade om den. Sen flyttade den 2 meter där, då blev den tyst. Mm. Det är intressant om vi ställer tillbaka den. Ja, så. Ja, så. Nej, för den stod ju bra många minuter innan den där reaktion först. Så. Ja. Det var det som var lite förundransvärt. Ja, nu är vi knäpptyst här. Jag stallde mig just här också. Ja. Mm. Ja. Vem vet? Vem vet? Ja. Sen var det Katrin. Thank you.
här inne har ett gammalt kök. Så det är fullt fungerande kök, så det är liksom bra att ha. Nödreserv. Ja, jag kan ju öppna ett handtag. Jag brukar sno det här handtaget. Så här är ju då ett gammalt kök. Min lilla minsta, hon flyttade ju hit i det här rummet, men hon hon vill inte hänga här heller. Nej. Så, men sen har vi den här spännande vinden då, där lampan tänds. Och det är ju en kontakt, den sitter här på kanten. Men kanske vi har ett ja. Det enda som finns. Så det här är tänds. När ingen är här. Ja, den här lampan här uppe i taket. Ja. Den är tänd ibland. Och där har du sett tänka också. Nej, men det har ju varit bara man åker förbi med bilen. Så ja. Enstaka gånger har man sett att det lyser på vinden. Så. Sen har man inte tänkt på det. Ja, det syns ju så väl man kommer från vägen. Bara. För ja. Det är enda fönstret som syns. Ja, men precis. Vägen. Jättetydligt. Så. Så att, Nej, men just att du nämnde det. Ja. Vart ändå man hajar till lite. Så. Ja. Så här har vi lite övervakning. Night vision in där. REM-pod, ljussensor, en K2-mätare. Mm. Diktafon. Ingen där också spelar in. Och en Hello Welcome har vi också. Ja, det är med. Mm. Fullt preppat där. Ja, men det är ju lite creepy vind alltså. Ja. Där. Jag är ju inte gärna här uppe på mörker när jag själv inte. Men du upplever inget ont här? Nej, det jag känner är ju vänligt. Ja. Så jag vet man aldrig, men hur min dotter upplever det, det vet jag inte. Alltså hon, jag har ju inte pratat med henne på det här viset om henne, med henne. Men jag tror, min känsla är att det är ingenting som är ont. Men det vet man aldrig. Men, det tror jag inte. Ja. Nej, men som förut när vi pratade, du nämnde ju ändå med att kanske liksom inte att energierna får dig att må dåligt. Men nej, kanske de lever på att jag mår dåligt själv. Ja, då får de mer energi. Ja, det är lite så. När jag har haft mina perioder, jag har mina perioder när jag mår dåligt som fan. Och då händer det mer saker. Så är det ju. Det är precis som att de tar min energi också samtidigt. Då, liksom, kan jag tänka mig. Så, men inte liksom att det drar ner dig, utan du är ger energi åt dem i de lägena. Liksom. Ja, visst. Så tror jag det kan vara. Faktiskt. Ja, varken Emma eller Pernilla kunde du följa med idag. Så jag upplevde med Henke här på ett hörn idag. Ja. Kolla läget och testa sen. Ja. Ja, så det här blir intressant. Klockan är ju 29. Mm, börjar skymma. Ja. Mm. Det är intressant när det ställer om. Det blir mörkt. Ja. Ja. Mm. Tack så mycket för att du berättade. Precis så. Ska vi börja utreda. Mm. Precis. Precis. Nu ska vi göra ett EMF-svep. Och då kollar vi efter elektromagnetiska fält. Mm. Som inte är naturliga utslag. Det vill säga el, kylskåp och sånt. Så vi kollar igenom varje rum här och ser om vi får utslag helt enkelt. Yes. Varsågoda grabbar, får ni gå. Ta ett varv här. Ska vi börja in här? Ja, vi har liksom inte varit riktigt än. Jag skulle behöva en lampa känner jag. Jag kan ju ta min pannlampa i och för sig, men då kommer jag blända igen. Men det... Nu blev det fluxen här ute. Nu blev det nej va, tror jag. Den har bara gått på rött. Ja. Vi har lite på test bara den här nya fluxen här. Ja. Och den har gått upp på rött. Sen har vi PMB:n som står här. Dörröppningen in till köket. Oj. Här får du utslag. Oj. Mitt i rummet här. Får du också? Ja, kolla.
Rysningar. Oj, jag är uppe på orange ju. Här är ju väl ändå ingenting. Nej, gick den på nej? Nej, här är ingen ström, nej. Nej, jag får världens jävla. Kolla mina armar. Ja. Va? När jag står här. Det är helt galet. Försvann det? Nej, där. Du har... Jag ska bara filma för det. Alla har flygplansläge på. Ja. Här. Jag får också lite rysningar faktiskt. Ja, alltså jag fick en världens rysning på kroppen. Ja. Min ger inte utslagna. Förut var precis exakt samtidigt här förut. Båda, ja nu får du också. Ja. För det är ingenting under där, det är ingen helt central någonting heller. Jag sitter ju uppe i trappen. Har vi någon här inne med oss nu? Oj, det är rätt. Tack. Kan du gå upp på rött på den här mätaren också? Som du tar på nu. Kan du få den att gå upp på rött? Du håller på att få upp den på gult, orange. Ta energi av oss. Kan du få den att gå upp på rött? Klarar du det här, tror du? Ja, det är konstigt. Ja. Ja. Din också, Henke. Ja, de håller sig liksom. Ja. Här är det liksom ingenting. Här är det dött. Ja, har vi en man här inne med oss? Om du är i köket kan du komma in hit till oss. Kommer den plinga en fin melodi om du kommer in hit? Får du där borta också? Ja, där har du en massa. Nu öppnar jag på orange här. Men det är väl inte jag snängt då? Ja, det är det alltså. Det finns ingenting. Där sitter ju själva routern in. Jag pikade på rött här borta en sväng. Här är jättemycket. Här med. Nästan upp på rött. Men det är ju ingen... Det finns liksom inget... Här finns det väl inget... Nu är det goda. Och då är ju ingen... Du har ju ingen liksom granne i närheten som kan påverka. Nej, eller, nej. Tror jag. Ja, på den här delen av rummet är ju ingenting. Nej. Och här under är det ingenting. Under oss, det är bara ett förråd. Under oss. Ingen är... Kolla lite mer soffan runt här. Längs väggen. Ja, det är... Här, det är bara... Fortkör här borta. Vad konstigt ändå. Har vi en kvinna här inne med oss? Det här är helt galet. Då kan du göra så här. Du kan gå på grönt för ja. Och röd för nej. Men du har inte samma klass som du har där. Sen kan du även komma in och gå förbi den här speldosan. Kommer den att spela. Här är det ingenting nu. Här. Det är någonting här. Inte där uppe. Inte uppe i taket, jo. Det är verkligen... Ja, halva rummet är mycket utslag. Ja. Och andra halva, ingenting. Men det är just här. Ja. Det jag brukar hänga. Ja, du menar så? Det här brukar hänga. Det är här det brukar. Ja. Här är ingenting och så gör man så här. Åh, jävlar. Oj, rött. Jag tänkte sen alltså huvuddelscentralen. Nu fick jag så här rysningar igen. Men alltså huvuddelscentralen har varit... Den sitter uppe i trappen. Den sitter i trappen. Uppe vid kameran. Ja. Här är ju ingående fiber. Ja. Där är ju ingenting. Mm. Ja men då vet vi, då har vi en hotspot här där du säger att du upplever mycket helt enkelt. Kolla, det går upp på rött här. Jättemycket här nere. Och samtidigt här borta. Ja. Det är ju där. Ja. Här brukar jag hänga. Intressant skulle jag säga. Det ja. Ja men det är klart. Det är vanligt att vara. Ja. Det var lager i. Ja. Ska vi kolla köket då? Då vet vi. Då har vi. Mm.
det är ju inte ens utslag här. Det här är ju en gång. Mm. Ja, nu är REM-podden igång här uppe. REM-podden är igång här uppe. Jo. REM-podden är igång här uppe. Ja, vi går upp och kollar. Det är ju under här också vi får utslag, va? Ja, är det inte det? Ja, inne. Är det inte det? Vi ska stänga av Hello World kan bara. Här går REM-podden. Den är igång här. Tycker du om den där? För det är ju under här. Får ja, du det, ja, det blir typ under här. Det här blir väl... Ja, eller, ja, typ. Ja, här är det ju halvbiblioteket uppe. Ja. Så jag går förbi och kollar om jag får samma utslag. Just det. Och här är det ingenting. Kan du backa ifrån den här REM-podden här? Den här antennen. Det liksom hjälper ju inte att... Den är kvar. Man startar om den här då. Nu pek det någonstans här också, tyckte jag. Det kan ha varit speldosan där nere. Alltså, hör du det? Ja, vi stänger av den här så ska vi lyssna. Ska vi se. Kan du göra det där ljudet igen? Är du där nere i köket? Någonting så lätt. Jag vet inte om det var uppe på vinden eller om det var ner i kök. Ska vi öppna den här dörren så vi hör lite? Ja, det kan vi göra. Åh, oh, fy fan, vi gör just det. Oh. Här Henke, har ju du en kamera här inne, va? Filmar. Ja, här får du utslag. Ja, oh, utslag hemma. Jag förstår att hon inte vill vara här så mycket. Ja. Det här är ju ingenting. Den där tändes upp. Nej, men det kanske är jag. Ja, det kan det vara. Var det jag? Ja. Den här går utslag hemma. Startar du en podden igen här, får vi se. Nu är den tyst. Nu är den borta här. Ja. Det där var jag. Hello, welcome.
Häftigt, det händer lite. Ja, det är ju utslag i nästan varje rum. Nu tyckte det lät igen. Ja. Följer du efter oss? Kan du göra ett ljud i det här huset någonstans? Det är perfekt för att utreda när det är så här tyst. Så man kan utesluta. Här inne får du också utslag. Och här inne upplever du det som väldigt lugnt. Ja. Ja. Alltså det har det varit utslag i nästan varje rum. Ja, inte mitt sovrum. Nej. Då sover du bra där då. Gå upp på rött. Om du är här. Ta tag i den ordentligt, den här som blinkar. Så den går upp på rött. Det är inget farligt. Och vi vill ingenting ont. Kan du ta tag i den ännu mer? Nej, jag blir helt förstummad. Det är sjukt. Ja. Det var det någonting varit. Åh jävlar. Ja, nej, nu känns det som att det hänger på dig liksom. Eller hur? Ja. Ja. Ska jag prova att hålla igen? Ja, men. Ingenting. Du har ju någonting. Ingenting här när jag håller i den. Men när du tar över den här. Ska vi se. Då börjar den. Ja, men, vad fan. Kolla, det där är märkligt. Och du, Henke, håller din egen och du får ingenting. Men när du håller i den. Ja. Va? Du har ju inget elektriskt. Du har ingen pacemaker. Eller... Nej. Nej, den har ju stelopererad. Den är väl ingenting som... Nej, men vad konstigt. Du har ju kraftiga utslag när bara du håller i den. Inte när du håller i... Det här är svårt att förklara. Kolla. Oj. Och sen ska jag prova att hålla igen. Ja, nej. Ingenting. Så tar du min. Ingenting. Se, nej, alltså. Det här är sjukt. Mm. Jag får rysningar så in i helvete där. Mm. Och nu är det tyst där inne. Och det är också otroligt. Ja. Händer det något? Jo. Jag fick ju rött när vi fallade oss i trappen. Ja. Det var min minne. Ja. Den pika till en gång på rött bara. Här upp till den här underbara vinden. I princip bara in genom dörren. Vad är det för rött här? Du såg här. Min pika på rött bara. En gång. Oj. Bara precis jag öppnade den. Wow. Och det blir till kallare som vi sa. Ja. Härifrån. Ja, alltså det borde inte... Så här kallt borde du inte vara här uppe. Inte än. Alltså solen har gått ner. Men det känns... otrolig kyl härifrån. Det var ju liksom uppe inte så länge sedan. Det var bara en annan samma. Ja, du får utslag här också. Fattar för dem. Hallå! Nu. Jag tror du fick rött där. Ja, bara en snabb. Jättesnabb bara. Pika till. Kan du gå upp på rött igen där på mätaren? Det här är någon annan. Nu har vi centralen precis under mig. Okej. Okay. Ja. Tyckte du hörde en REM-podden också? Nej. Det var bara två korta. Vem har vi med oss här? Vem tar på våra lampor här? Gör ett ljud om det är här.
Kan du knacka så här? Nu men det är så skitkallt här. Ja. Det är ju slag hela tiden. Gå upp på rött om det här. Kan du gå upp på rött? Det blir bara starkare när du går upp på rött. Är det du som brukar tända lampan där uppe? Upp på rött i så fall. Rempod? Nej. Rempod? Rempod? Här uppe? Ja, det är väl den som står inne i leksaksrummet där. Är det någon här uppe? Kan du knacka som jag gjorde precis? Kom tåget. Järnvägen går ju precis utanför här. Det där har hänt en del. Järnvägen också kan jag tänka mig här. Ja, det är nog en del som har. Ja. Den där lampan har alltså tänt sig själv i taket. Ett exant. Nu går ju Rempodden bananas här. Ska vi gå och kolla? Det är ingen lekrum. Samma. Eller här inne? Nej, inne. Ja. På den sidan. Frågan är om batterierna börjar ge upp den där. Eller vad är frågan om? Ja, just. För den andra går ju ingenting. Nu varför är det ingen utslag här för under idag? Nu har det dött här. Men för här är ju själva the electric heart. Ja, där är elcentralen. Och här är ju full. Där är... ja. Ja, nu vet du hur den där funkar. Kan du putta på ballongen som ligger där också? Jag kommer ställa en annan, en likadan, som den Rempon där. Kan du ta på den istället då? Byta plats på den här. Nej, jag har liksom inga utslag alls här. Ja, vindstrappan fick. Jag har fått blinka till ett par röda liksom. Ja. Ja, den startar den. Det stängde av den. Hur då? Ja, kan ha fått någon när du slog på röden där. Okej. Nu har vi bytt Rempod. Men den funkar likadant. Kan du ta på den igen som du gjorde precis? Kan du prova igen och ta på den där antennen som sticker upp där? Gröna lampan ser du. Vänt på rött här i alla fall. Ja. Alldeles nyss. Det verkar vara lite i det här rummet också. Kan du röra något uppe på vinden? Ska vi ta upp speldosan och fluxen hit då? Ja. Kan du hålla den här lite? Kan ju filma om någonting händer. Får han ner någonting, knacka, vad är det? Varför ger du inte utropad in för? Ja. Ja. Det är fascinerande. Ja, vi testar att byta igen här och bara se om det blir någon skillnad. Mm.
Jag tog det helt. Nej, nu är du igång här. Mm. Om du är här, gå upp på rött. Gör ett ljud i huset. Spring, eller gå. Du har gått förut. Nu dog det helt. Det är inte, det är lite konstigt. Ja. Va? Ingenting. Ingenting. När han gick ner. Ja. Varför vandras? Vi ser när han kommer tillbaka när han kommer upp. Precis som att man kollar läget på vad han gjorde. Ja, ja, faktiskt. Eller hur? Ja. Jag ställer där spelbossan i trappen. Mm. Ska vi prova fluxen? Ja, men alltså... Ja. Det tok dog när du gick ner. Det är som att det följer efter ibland. Ja. Liksom. Nu är det ingenting. Här var det ju massor förut. Ja, nu hade du någon att flimra till. Så. Om du tar på den här sidan, röd, då är det nej. Då är det grön. Mm. Den här sidan, då är det precis som att du kom tillbaka. Ja. Då vet du hur den funkar. Följer du efter oss? Ja. Alltså, nu börjar det igen. Precis som att jag följde med dig ner och sen gick det upp igen. Ja. Mm. Kan du göra ett ljud här i huset? Nej. På riktigt? Ja, tack så mycket. Tack för att du visar. Lise Rutt där, nya Flux 2 här. Tack så mycket för att du svarar på det jag säger. Varför kan du inte göra ett ljud här då? Vi skulle gärna vilja höra om det finns här. Nu vet du hur den där funkar, det är jättebra. Kan du få den att lysa grönt också? Det betyder ja. Vi skulle vilja veta mer om det här huset, vad det används till och vilka som har bott här och så. Kan du berätta för oss? Vad är det? Ljud bakom mig in i vad heter det? Vinden. Vinden. Det var inte jag som rörde mig. Är du på vinden? Ljud igen. Tack. Vad bra att du gör ljud här för oss. Oj. Får du ut snöj? Ja, världens. Ja, du fick oss samtidigt. Ja. Ja. Fick ni samtidigt? Ja, ja, precis samtidigt. Häftigt. Gult eller? Ja, jag tror nästan upp på rött. Ja, jag noterar bara att det blinkar. Så att, troligtvis bara grönt hos mig. Men det var precis samtidigt. Det är ju ingenting farligt de här sakerna som finns här. Vill du jag ska renovera här? Jag har inte gjort någonting här. Förutom att måla husen. Måla här inne. Ah. Tänkte jag skulle riva ut köket. Tycker du om att vi är här? Stör vi dig? Vem är min dotter rädd för? Jag börjar tycka det är så jävla tyst här inne. Ja. Jag får ändå vara mitt i... Va? Det är så tyst att du skriker i mina öron. Kan du gå i trappen här då?
Kommer det spela en melodi? Ni får ibland här. Det blir som pika liksom. Går du förbi oss här ibland? Liksom bara ryser i hela kroppen. Det är liksom inte obehaget att jag är rädd att något ska hända. Nej, liksom. Det är en närvaro här liksom. Ja. Ja, liksom. Och det är det jag har känt när jag kom in i Delsta Gottarsrum där. Mm. Det här liksom att man går in i någonting. Ja. Precis. Men det är som att det är ingenting som är obehagligt, utan det bara är. Ja. Ja, men liksom. Lampan, det blinkar till, men det är inte mer med där liksom. Mm. Och sen bara isar till liksom. Har du dött här? Gör ett ljud. Det går till någon av instrumenten. Har du dött här? Fan, tyckte du blixtra till någonting ute? Fan, så var det där. Var det knäppte till? Ja. Ja, nu ryser jag. Det var någon ljud där också. Mm. Jag såg någonting, jag vet inte. Det liksom blixtrade till vänster. Okay. Ja. Jättebra att du visar oss och gör ljud så att vi vet att du finns här. Jag byter plats på speldosen, trappen, för det verkar lugnt i trappen. Ja. Där är jag. Mm. Är det en podd? Det är rött på minnen här. Va? Och den podden. Nej. Jag satte mig här. Nej. Jo. Det här blev det rött. Det där var jag. Ja, och den där. Oj, var ska jag stå? Filma. Jag satte mig här. Då gick den igång. Jag gick upp på rött och sen gick den igång. Och den där är en podden har vi bytt plats på nu. Ja. Så att, nu ris jag. Det där är... Vem är du? Det är ju någonting där vid den där platsen. Och så utsrar på din mätare här. Vad vill du? Kan du flytta på ballongen? Tack. Tack. Är det du som går här på nätterna? Ja, jag tar det som ett ja. Okej, då vet vi. Kan du backa igen från den där så kan vi försöka prata med varandra. Det där var jag. Mm. Kan du backa från den där antennen? Som du gjorde precis. Då kan vi ställa frågor och prata med dig. Du behöver inte vara rädd för oss. Jag vill... Tack. Tack. Tack så jättemycket. Då kommer vi fortsätta ställa frågor. Nu vet du hur du svarar ja på den. Ja, precis. Det är helt sjukt. Ja. Okej, snälla, backa ifrån den där. Gå undan. Gå till den här jag har i handen istället. Snälla. Åh! Det där var det sjukaste! Också. Den gick upp på rött och den slutade REM-podden där inne. Ja, jag fick rekommendation här men på inte rött men... Det där var häftigt. Du ber den sluta och komma hit och gå upp på rött och den går upp på rött. Det är helt otroligt.
Så häftigt, tack. Tack. Så kom till mig här nu. Det där kan du gå upp till rätt? Det där kan vara bland det häftigaste jag fått på film, tror jag. Jättehäftigt. Tack så mycket. Och så är det tyst där inne. Ja. Gå till den här jag har i handen istället. Snälla. Oh. Gå till den här jag har i handen istället. Snälla. Oh. Du vandrar här emellan alltså. Det är ju verkligen aktivitet här på övervåningen. Sitter jag i vägen? Ja, det är helt sjukt. Ja, det där var... Du ser en liten boll här i dörren. Gå till den istället. Då kommer jag lägga en ljussensor här också. Lägga den här på tröskeln. Och en liten pingisboll. Om den vill ligga kvar här. Så. Hello. Yes. Ja. Jag ser att du tycker om den här pinnen här. Med den kan vi prata med dig, kommunicera. Och nu ligger även en ljuspuck där vid tröskeln. Som lyser där om man går förbi den. Den kommer att slockna snart. Där. Kan du gå förbi? Jag tyckte det ser ut som en ballong, men det måste vara från dig. Ja, det måste vara det. Kan du gå till min äldsta dotters rum där borta, till ljuset där? Gå ifrån den där. Antingen går du till mig, eller så går du in i rummet igen. Kan du sparka undan ballongen där? Gå undan från den där. Backa. Nu får jag rysningar här. Bra. Kan du komma till mig istället här, på mätaren här? Gå upp på rött. Kom hit. Vågar du inte komma hit nu? Nej, okej. Nu. Missade jag. Snyggt. Tack. Tack så mycket. Du ser, det är inget farligt och vi är inte farliga. Det var nog jag, tror jag. Vi vill bara veta vem det är som är här och vad som historien om det här huset. Du jobbar inte direktör. Wow, nu är tillbaka där. Ja. Okej, tack. Backa. Oj. Oh. Snyggt. Snyggt. Är du en kvinna som har jobbat för direktören? Oj. Ja, jag fick här inne med. Ja, samtidigt. Ja. Samtidigt, nu också. Ja, nu med. Ja. Är du en kvinna? Ni får samtidigt. Är du en man? Är du ett barn? Åh, det där var nog en orb, tror jag. Det där var inte damm, tror jag. Kan vara en orb som kom svepte förbi. Har du bott här? Eller bara jobbat? Helt snett i starten. Ja. Efter jag frågade om jag jobbar för direktören. Ja. Eller är det direktören som är här? Det är helvete en kvinna som är här. Om det är en kvinna som är här, kan du ta på den där pinnen igen som du gjorde precis? Det går som en våge. Ja. Ja, då var du på rötter den där. Från ingenstans. Men det där var ju sjukt. Det där. Ja. När jag satt i den här och gått till min mätare. Och just rött också. Inte bara grönt, utan just rött. Alltså det är riktigt häftigt. Men nu är det full aktivitet här runt mig. Ja. När ni fick rött förut, ja. Då precis samtidigt så pikade han ju till. Ja. Det var jättehäftigt, tror jag. Jag skulle vilja gå ner i vardagsrummet igen. Ja. Där i hörnet.
Ja, köket och vardagsrummet. Ja. Nu gick jag in på den. Okej, okay, vi går ner till köket och vardagsrummet. Ska vi prova lite spiritbox här uppe innan vi går ner? Hej, jag heter Erik. Jag är här och utreder dig själv. Skulle du vilja säga ditt namn nu som är här? Hej, jag ska hitta namn. Har du arbetat i det här huset? Jag tycker det är kallt. Det blir temperaturförändringar. Mm. Har du någon med oss i det här rummet? Vem är du? Rempop tyckte jag inte. Eller hur? Jag tyckte det. Den är helt tyst nu för sig. Tar du Rempop? Åh, vad är jag med? Ja, gå till. Samma här. Fan. Vad heter du som vi känner av här inne? Har du jobbat för direktören? Kan du gå till Rempodden? Där var antennen. Åh, oh, vad lite. Vad lite. Ordentligt. Vad heter du som vi känner av här inne? Vad heter direktören? Kan du säga namnet på någon av oss? Ja. Ja. Vad kunde det vara mer? På direktören. Är det? Det var just en man, va? Ja. Är det en... Vad hette direktören? Hur många energier finns i det huset? Men det var ju otroligt att det man. Allt annat är helt tyst. Nu fick jag utslapp på den här. Och rysningar så in i helvete på hela kroppen. Åh, oh, hur fan. Det, hela huvudet röker. Det lyser. Det, hela... Åh! Oh. Dra i dörren här. Och det händer ingenting. Den ligger ju låst. Så fick du huvudvärk nu? Nej, men det kom hela... Nacken? Ja. För jag fick gåshud och du fick samtidigt här. Och helt skönt tyst. Kan du gå till antennen om du är här? Eller har du gått ner? Gör ett ljud här i huset. Eller är du på vinden nu? Jag tyckte det var häftigt med den på. Nu har vi ändå bytt plats. Ja. Och det blir på samma ställe. Ja, och ingenting där inne. Nej. Även fast man har bytt. Det är här som det är stråket liksom. Ja. Ja, ska vi prova lite nere då? För det verkar lugna sig här.
direktören som är här. Hade du ditt kontor här nere? Om du går framför den här så spelar den lite melodi. Om det är direktören. Åh. Oh. Var det jag? Nej, det tror jag. Nej, du är väl för långt ifrån. Svårt att tro. Testa, kör näven rakt framåt och bara se vart det är. Där borta. Jag är här. Ja. Ja. Okej. Är det alltså direktören som är här? Spela en gång till om det är då. Och du får utslag hela tiden här. Ja, det är ju bort här som det verkar vara. Kan du gå framför den här en gång till? Är det du som väcker mig klockan 2 varje natt sista tiden? Gör ett ljud i huset eller gå på något instrumenterna om det är så att du väcker mig klockan 2 varje natt. Har det hänt något hemskt här? Ja. Ja. Tack så mycket. Det där var svar på tal. Åh, den sa framför bakom mig. Nu gick den på grönt. Lojalast. Åh, vad riser. Det där var så häftigt. Det där var häftigt. Är det någon som har dött på en järnvägsspår där utanför? Åh, riser. Shit. Åh. Jag fick också. Ja. Alltså det där var coolt. Att den där, jag gillar den där. Åh, oh, vilken röst. Oh, fan, 62. 62. Är det årtal? 1962. Mm. Nu vet du hur den där funkar. Grönt var ja, det förstår du. Och röd nej. Så det har alltså hänt något hemskt här. Är det 1962 det har hänt något hemskt? Var det en olycka? Brinna. Har det brunnit 1962? Åh, vad ryser. Mm. Ryser du också? Ja. Ja, var det när magasinet vid järnvägen brann? Har det brunnit här i närheten? Eller här i huset? Häpnad. Men det där var ganska coolt. Ja, det där var verkligen svar direkt. Vad händer om du går bort till det där hörnet? Där. Ja, direkt. Mm, här är det. Står ni där? Är du där? Vad är det för brand du berättar om? Ja. Jag undrar om jag sätter mig där. Det är det som mest energi är. Ja. Här, kolla. Det är helt sjukt. Ja. Kan använda den blåa lampan vid dörren. Kan ni använda, få den att lysa rött för att svara nej. Eller grönt för att svara ja. Ja. Är det någon som har dött här i huset? Så, är det någon som har varit med om en olycka i närheten? Ska vi prova ett spiritboxen nere då? Ja. Vet du när det här huset byggdes? Vad heter du som har jobbat här? Ja, det är ganska mycket radio tyvärr den kommer igenom.
Det lät som så uppkäftigt. Ja, jag tyckte nästan. Ja, ja kom ändå fönstret igång i alla fall. Ja. Nu har jag en utslag där. Kolla. När du gick. Men kolla. Kolla. Men vi har ju mer appar att testa. Och vi har ju... Vi ska köra Spiritbox med hörlurar. Det gillar jag. Det är den coola spelet. Ja, det är häftigt. Det är bra att köra. Det är... Ja. Då kanske du ska... Titta med dem. Lyssna. Ja. Men den här Remcon, den har varit tyst, den var där. EMB:n är tyst här ute i köket. Är det fan förflyttar sig lite? Jag ska prova en app som är inte också som heter. Echobox. Ja, det är väl den. Den har jag kört talas om. Echobox system 3. Kan du säga åt ditt namn? Och kommer ner. Ja. Här kommer ni. Ja, kom ner till oss. Nu. Kom ner till oss. Här. Kom här. Bra. Ja, bra. Hej. Oh, det ryser jättemycket. Ja, jag med. Armarna bara. Ja. Vad heter du? Är det Gunilla som är här? Men vad är det vi känner av här inne nu? Vad heter staden vi är i? Är det natt eller dag? Natt. Ja, jag tyckte det. Eller hur? Ja, jag tyckte det. Vad heter du som får oss att rysa här nu? Vad är ditt namn? Åh, oh, shit vad jag ryser. Ja, jag ryser också. Åh, oh, Arona. Var... Gunilla, har du bott i det här huset eller jobbat här? Vilket årtal är det? Det är också så här avancerat det här. Så det är svårt att förklara, men... Den använder ju ingen mobildata eller någonting som den står på filmkläder. Ja. Den får liksom... Ja. Och den här har ju ingen ordbank heller som den är, vad heter det? Ja, Ghost Ring. Ja, är direktören här? Gå till något av väg till den direktören här. Är ni på övervåningen? Vem är det jag ser här ibland? Nu har du chansen att prata med oss. Har du arbetat här? Ja. Eller? Hallå? Vad fan, nu tittar jag så... Åh! Oh! Tittar du så något? I köket? Eller bakom mig? Nej, där! Det blinkade rött där borta. Åh, i dörren där. På vilket sätt? Ja, men ett färd. Bara en liten... Alltså, jag tittade ut på dörren där. Det är en utgång där. Ja. Där. Någonting i rött.
Säg oss ditt namn. Är det Gunilla som är här? Du tar på någon av de här sakerna som finns här. Ska vi komma upp? Vi kommer in här. Är du också? Tack för det, vi hörde. Kan du göra det där ljudet igen? Det är rätt från köket. Lagar du mat? Jag är hungrig. Är du i köket? Kan du visa dig? Tack. Ja. Tack. Okej. Okay. Tittar du in där nu? Du kanske ska sitta i dörröppningen och köra med här lurar. Och sen titta på köket. Så sitter vi här och ställer frågor. Absolut. Va? Vet du vem Marcus är? Känner du honom? Förlåt. Vill du att vi är här? Ge er av. Vad är det? Byrån. Snart. Vet inte. Nej. Kan du röra honom? På djup på den där mätaren. Som han håller i handen. Låt mig vara. Du vill alltså att vi ska gå härifrån? Nej. Stanna. Men jag kommer snart att lämna det här huset. I? Börja räkna på i.
Hjälp! Hjälp! Har du jobbat här i huset? Håller på. Håller på att jobba här? Fortfarande. Mera! Kom igen! Kom! Nu på en gång. Åh, för fan, rysning jag fick. Kom! Vart ska vi komma? Ska vi gå upp till övervåningen en sista gång? Över! Ja, så säg det över. Kom! Tack! Ska vi gå upp övervåningen nu? Vågar du? Ja, vi vågar. Kom! Ja, okej. Två! Kom. Ja, vi kommer snart. Kom. Jag vet inte när jag kommer. Ska vi gå upp till övervåningen eller där vi? Eller ska vi gå ner i källaren? Svara ja eller nej. Nu. Akta. Kom. Nu då? Ja, nu ska du säga ditt namn. Vad heter du? Pernilla. Tack så mycket. Det här var efter. Jag frågade om namn. Alltså. Pernilla, är du fast här? Jag hör bara kvinnan som skriker någonting. Vi kommer att komma upp till dig eller er. Ska vi göra det nu då? Tyst. Ja, det är tyst där nere. Väldigt tyst där nere. Gjört. Gjört. Ja, när vi går upp då. Vi tackar så mycket så kommer vi upp. Vi kommer upp nu till er som är där uppe. Va? Jo, vi kommer upp till er som är där uppe. Kom! Ja. Vi säger så, jag byter här. Tack så mycket så länge. Ja. Sådär. Åh, shit. Det var lite bra faktiskt. Jaså? Mm. Det häftiga var när du sa Pernilla innan då frågade jag efter namn. Vad heter du? Och då sa du Pernilla. Vad drar du ditt företag? Då tolkar vi som Gunilla. Jag hörde det inte. Ursäkta. Ja, Gunilla hade ju företag. Ja, men det kan jag. Var någon som sa kom hela tiden? Hela tiden. Över, det var 10-15 gånger kom. Sen frågade vi, ska vi gå upp? Och vad var det? Ja, kom. Alltså det var jättebra. Ja, stämde ja, det där ja, vi sa? Jag var det sådär, vågade eller vad sa? Det var också det. Ja, det sa jag någon gång också. Det var också i samband med en ställd fråga om man går. Fan. Det är sådana rysningar hela ja, tiden. Jag tror att du gjorde utslaget några gånger när du sa någonting. Mm, det sa vi. Mm. Samtidigt så kom det göra rysningar någon gång ordentligt. Det var någon kvinna som skrek så in på ja, ett ställe. Det var det var också. Ja. Mm. Någon sa. Ja, det var 5 sekunder senare ja. Så sa du boom. Ja, det var också. Du kände verkligen. Man vet inte såhär, gallskrek i örat. Man hörde inte måste ha bara såhär. Ja. Sådär, nu är vi klara med utredningen här i Valla, hemma hos Marcus. Mm.
Det har varit riktigt intressant. Det har hänt en hel del saker faktiskt. Redan när vi kom och började rigga upp så kom ju, eller vad heter det, så började ju REM-pods gå igång där uppe, där du har hört steg. Mm. Ja, sen har det bara fortsatt med mycket aktivitet. Utslag nästan i varenda rum på K2-mätarna. Vi har hört ljud, det har knäppt, det har varit otroliga svar. Ja, på tal när man har bett om saker och ting. Ja. Det är helt, jag är tagen faktiskt. Ja, ja, men det har varit bra. Riktigt bra. Helt otroligt. Ja. Och vad heter det, svar på genom spiritboxen när du hade hörlurar också fick vi igenom. När jag bad om, när jag frågade om namn och så här, då säger du namn. Alltså, nej, mycket, mycket bra. Mm. Mycket bra. Jag är nöjd. Ja. Ja, nu ska vi gå igenom allt material och det här blir riktigt intressant. Vi har haft diktafon, vi har haft kameraövervakning uppe på vinden, barnrummet där har det hänt mycket. Ja, ja. Nej, det var helt otroligt. Ja. Faktiskt. Ja. Ska jag gå och lägga mig i huset? Ja, ja. Nej, men hur länge har vi varit på? Ja, vi börjar 8. Klockan är snart 12:05. Ja. Nej, men riktigt bra utredning och stort tack för att vi fick komma hit. Stort tack för att ni vill komma. Ja. Super. Ja. Så tumme upp, prenumerera. Prenumerera. Yes. Ha det bra. Hej då. Get, hej.